Hej på er, då är det dags för veckobrevet. Jag kör en tidig version idag för att jag ska iväg på Motion Day med min vän och kollega Terry. Så vi kommer finnas med på Moderna Museet och vara på ett seminarium hela dagen. Så att det är svårt att göra veckobrevet senare, så att jag gör det nu. För webb och kommunikation på distans. Ni har ju avslutning av era Photoshop-projekt idag och ska sen på måndag få lite mer produktion att göra. Och den här gången så ska vi till slut börja med HTML och CSS. Så jag ser fram emot att se era produktioner som ni lämnar in idag. Och det ska bli väldigt roligt att få börja med HTML och CSS på måndag. För graf och kommunikation. Ni har ju fått en ny deadline. Ni kan läsa mer om det på InDesign-klassrummet. Och det är den 12 januari som gäller. Och vill ni vara med i tävlingen för kurskatalogen så är det väldigt viktigt att ni håller de här deadlines. Sen är det också sista dagen för enkäten. Se till att ni går in idag och skriver in den och gör den klart. För med den här så kan vi då förbättra utbildningen som ni går såklart under den tiden ni går. Det är ju Lucia-tider och på tisdag så kommer vi ha ett Lucia-fika och det är 9:30 på skolan och alla är hjärtligt välkomna då. Så jag hoppas att ni har tiden att komma förbi för det var väldigt trevligt att ses. Nu önskar jag er alla en jättehärlig helg och så ses vi nästa vecka.